Jag heter Nina Larsson och är partisekreterare för Folkpartiet. Med Folkpartiet och alliansregeringen så har Sverige blivit en bättre plats att leva i. För trots global omfattande lågkonjunktur så har vi haft hög tillväxt, vi har fått fart på sysselsättningen och vi har en livskvalitet i världsklass. Men nu går vi mot val. Ett val där frågan ställs huruvida vi ska fortsätta stärka den svenska konkurrenskraften eller om vi ska slå in backen och gå en mycket osäker framtid till mötes. Du som utlandssvensk med dina erfarenheter och ditt kontaktnät är viktig för Sverige. Och du är varmt välkommen att flytta hem. Men till dess kan du göra en insats genom att rösta på Folkpartiet. Då tänker vi fortsätta arbeta för att höja kunskapsresultaten i skolan, att öka jämställdheten och se till så att vi har en ekonomi i världsklass. Vill du veta mer, gå in på vår hemsida folkpartiet.se eller mejla info@folkpartiet.se.